Wow. Jag har inte kläderna för att på mig en sån här, vad det nu heter, mick. Det här är inte en bekväm situation för mig, så jag är inte så, jag kommer kanske gå väldigt långsamt runt för att den här saken inte ska ramla ner innanför min klänning. Vad kul att vara här. Äntligen. Jag längtar faktiskt efter det här. För förra året så var jag och kollade på er varubrudarna-presentation. Och då hade jag skrivit, såg igår när jag gick igenom materialet som man gör på söndagskvällarna från förra årets konferens. Och då hade jag skrivit så här, att här vill jag stå nästa år. Och det var kul. Och det är sant till och med. Men Nathalie precis heter jag. Och jag är programmerare. Och här så ser ni en bild på mig. Det är jag som sitter där i röd klänning och dricker vin. Och det här är faktiskt en scen som utspelade sig i mitt liv för kanske ett år sedan. Jag tror att det var på någon så här takbar på Hornstull, eller uppe i Hornstull, som jag satt och hade drack ett glas vin med några vänner. Och så hamnade jag i en konversation med den här tjejen som sitter bredvid mig här i blå klänning, som jag inte känner speciellt väl, egentligen kompis till en kompis. Och så började vi snacka om vad vi jobbar med, hon pluggar och sådär. Och så sa jag att ja, men jag är programmerare, jag jobbar som utvecklare. Varpå hon säger något i stil med, jag tänkte ju plugga IT, men sen så kom jag på att det är ett killjobb, så nu läser jag ekonomi på Stockholms universitet istället. Och känner ni igen sådana här kommentarer, ja, typ som handlar om att programmering är för killar, det är killar som håller på med utveckling? Ja. Mm. Jag får höra sånt rätt ofta, får jag liknande kommentarer, och jag är ju ändå programmerare själv och får ändå de här kommentarerna. Och det här är en serie som jag ritar som heter Based on a True Programmer, där jag väl egentligen så delar med mig av erfarenheter som jag har som utvecklare. Det finns ju väldigt mycket material att gå på, så jag har alltid någonting nytt att rita. Jag är som sagt, jag heter Nathalie Wassgren och är programmerare, och det är inte alltid självklart vad en programmerare gör, tycker jag. Det kan vara väldigt varierande, och jag brukar förenkla och säga som att det jag gör och jobbar med, det är att bygga, jag bygger lösningar, typiskt kanske så här webbsajter, applikationer. Och jag är fullstacksutvecklare, vilket innebär att jag kodar allt som har med liksom backend och databaskopplingar att göra, rent fram till renaste frontend, HTML och CSS, och egentligen allt däremellan. Och vad lösningen, liksom vad det är jag bygger, kan ju självklart variera, men det är typiskt en website. Och jag tänkte inte snöa in på det här problemet så himla mycket, för jag tror att vi alla vet om problemet, att vi har för få kvinnor i branschen. Vi är för få programmerare framför allt. Jag tänkte inte snöa in på det, för att jag tror att alla här håller med om att mångfald är bra och att olika är bäst. Eller hur? Är någon som inte tycker det? Nej. Men som jag ser det så finns det två grundläggande lösningar. Eller inte lösningar, det är snarare så här approacher på problemet, hur man skulle kunna lösa det. Det ena handlar om att dra in programmering i grundskolan på schemat. Det är liksom så här självklarhet, tycker jag, och någonting jag inte heller kommer snöa in på. Jättebra, fortsätt med det liksom. Men den andra delen som jag brinner lite extra för, det är en lite så här fluffigare och handlar mer om en attitydsförändring. Och en attitydsförändring gillar jag att dela upp i, när det gäller det här, på två sätt, eller på två liksom olika spår. Det ena handlar om en attityd, kanske främst hos killar, mot hur man behandlar kvinnor i branschen. Hur man beter sig, common sense liksom. Och då har jag ritat den. Det här var liksom innan jag skaffade en iPad och pre-digital world for me. Jag ritade på papper och penna, men också based on true programmer. Tidigare uppdrag jag satt på, när jag hade en manlig kollega som rätt så ofta hänvisade till programmerare som han eller honom, och liksom så här, vi ska in en ny programmerare i teamet och han måste vara fronten tung, eller han måste vara här och det här. Så då brukar jag vara snabb på att trycka dit och så här, men det kan faktiskt vara en tjej också, så här, bara så du vet. Varpå den här snubben rätt så ofta sa till mig typ precis de här orden: jaha, du är en sån där rabiat feminist, så kvinnor måste alltid kunna själv och jada, jada, jada. Och jag tycker det här är, alltså, han var inte min favoritperson av många anledningar, men
Det är typiskt liksom exempel på den här attityden som jag vill förändra. Det håller ni med om, hoppas jag. Ja. Så det var liksom så, attitydsförändring, två spår. Det ena är hur killar eller män behandlar kvinnor i yrket. Och den andra delen handlar, och den brinner jag lite extra för, det handlar om hur kvinnor ser på yrket programmering. Självklart också män, men det är vanligare bland kvinnor att man har en felaktig bild på vad faktiskt en programmerare gör, upplever jag det som. Och då har vi en annan liten teckning här som jag har ritat där. Jag var på en nyårsfest för ett par år sedan och sen så också en tjej som jag inte kände så himla bra, men hon frågade vad jag jobbade med, så att jag var programmerare, och hon började säga, varför det? Varför gör du så här mot dig själv? Gjorde du för att träffa killar eller? Också det är sant. Jag vet inte hur mycket hon hade druckit, men det är inte en ovanlig liksom, att få liknande kommentarer. Så det är den andra delen liksom. Hur kvinnor ser på utveckling eller som programmerare vad man faktiskt gör, fördomar. Och jag tror att en dellösning till det här problemet är att lyfta fram fler kvinnliga förebilder, precis som Anna och Annika har snackat om här tidigare idag. Och det är därför som jag är här idag. Jag är programmerare. Jag brinner för systemutveckling och så råkar jag också vara tjej. Och jag hoppas att jag ska kunna liksom inspirera och kanske vända på några av de här fördomarna som finns där ute. Och hur ska ni göra det? Hur ska ni göra det, tänker ni kanske då? Och jag tänkte faktiskt inte göra det så mycket krångligare än att berätta om vad jag gör om dagarna. Vad jag gör som kvinna och programmerare. Och faktum är att det är faktiskt ingen skillnad på vad en kvinna gör som programmerare och vad en kille gör som programmerare. Hur låter det? Att jag drar det? Tur, för jag hade ingen backupplan faktiskt. Men om jag skulle börja, jag har jobbat som jag hoppas att jag sa, så har jag jobbat i 7 år som programmerare. Lite drygt 7 år. Och 2010 där någon gång så tog jag examen från en systemvetenskaplig utbildning på Stockholms universitet. 4-årig utbildning, och när jag skulle söka utbildning 4 år tidigare så var det så här, ja, självklart att jag skulle plugga programmering eller gå någon form av systemutvecklingsinriktning. Så det var väldigt skönt att veta det. Jag pluggade 4 år, gick ut 2010 och hittade då ett företag vid namn Cygni, där jag jobbar än idag, ett konsultbolag. Och för de som inte vet, om man är konsult så sitter man ju liksom, man är ju anställd på, jag i det här fallet av Cygni, och sen så sitter man ju ute på uppdrag hos olika kunder. Och det jag har gjort under de här åren är, först och främst satt jag på Metro, där jag höll på med lite olika Metro-projekt, bland annat Metro Jobb, som är, jag tror, Nordens största sajt för att söka jobb och lägga upp jobbannonser. Satt där i 1,5 år och hamnade sen på Avanza Bank, där jag byggde deras nya webbsida, deras nya sajt. Tog en frontend-roll där. Superkul uppdrag. När det projektet var slut så hamnade jag på Comhem, som har nämnts tidigare här idag. Satt med gänget på rad 2 och kodade ett Comhems kundtjänstsystem, det system som kundsupporten använder när man ringer in och har eventuella problem med sitt abonnemang hos Comhem. Satt där i 2 år, 2,5 lite drygt, och har nu sedan ett år tillbaka suttit på Expressen. Och vad jag gör där tänkte jag gå in på lite mer alldeles strax. Men parallellt med det här liksom riktiga jobbet så har jag också pysslat med ett litet hemmaprojekt under ett par år som heter Bantrace. Tänker också gå in på det lite mer. Men Expressen då? Har ni hört talas om Expressen? Ja, det är bra. Det är en av Sveriges största kvällstidningar. Det som många kanske inte känner till är att Expressen också har ett gäng olika magasin. Typ så här Leva och Bo, Allt om resor, Allt om bilar och Hälsoliv, Mitt kök. Det som tidigare kallades bilagor. Finns ju fortfarande så här söndagsbilagor och sådär. Men magasin heter det nu för tiden i alla fall. Och det är de här magasinens respektive webbsajter som jag bygger. Allt om resor, Leva och Bo, Allt om bilar och Hälsoliv. Och det roligaste tycker jag med att sitta på Expressen på uppdrag, det är att man sitter liksom, det är ju en tidning, man sitter i tidningen, hela utvecklingsavdelningen sitter liksom insprängd på redaktionen. Så det är så här,
saker händer precis hela tiden. Ingen nyhet. Jag brukar skoja och säga, fast jag tror inte att det är ett skämt egentligen, men att ingen nyhet är för liten för att springa runt och skrika om på Expressen. För det är mycket skrik och mycket... Jag fick en chock första veckorna som jag satt på Expressen. För jag visste inte vad som hände. Folk bara sprang runt och så här, kamerateam flög efter. Och liksom, det hände någonting. Ingen dag är tråkig på Expressen, så kan jag väl sammanfatta det. Och jag sitter som sagt med magasinen. Och även om det inte är liksom så här traditionella nyheter på det sättet, så är det ändå väldigt snabbt jobb. Det händer någonting hela tiden. Vi bygger... ständigt liksom nya typ widgets, kanske till allt om resor. Ska vi bygga en hotellwidget där användarna ska kunna söka på hotell. Vi gör någon sorts koppling mot online-doktor på hälsoliv, så man ska kunna fråga om hälsa. Massa saker händer hela tiden. Och vi sitter i ett team om vi är tre utvecklare och sitter tillsammans med redaktionen, magasinredaktionen och UX och grafisk designer, att vi sitter liksom i ett isolerat team och har all kompetens inom oss. Och jag tänker så här, att bäst att förklara vad jag faktiskt gör som utvecklare på Expressen, det gör jag genom att förklara vad jag gör på en dag på Expressen. Så det tänkte jag, eller det har jag valt att göra i en sektion som jag har kallat en dag på Expressen. Fyndigt nog. Och en dag på Expressen börjar alltid med morgonmöte. Vi träffas 8:15 hela teamet och berättar vad vi håller på med, vad vi gjorde igår och liksom vad vi uppdaterar varandra med, vad vi håller på med just nu. En av de här sajterna som jag nämnde som vi bygger är ju Leva och Bo. Och på Leva och Bo har vi någonting som kallas Leva och Bo Shopping. Vi har en webbshop helt enkelt där vi säljer allt tänkbart inom inredning. Och jag har jobbat väldigt mycket med de här shoppen de senaste månaderna, och ett arbete som jag tycker är väldigt roligt, just för att här har vi en skärmdump på en artikel på Leva och Bo. En vanlig liksom redaktionell artikel som redaktören skriver. Jag tror det är ett hemmareportage hos den här tjejen som ritar de här prinsen som ni ser på bilden. Ett så här klassiskt reportage. Och det vi har gjort är att byggt massa smarta, finurliga lösningar där vi kombinerar redaktionellt material, text som redaktörerna skriver, och liksom produkter som vi säljer i vår webbshop. Och det är inte supervanligt att man gör det på en tidning, liksom blandar de här delarna. Och det är jätteroligt, för vi har fått bygga massa smarta saker som man kanske inte riktigt tänker på i en tidningsanda annars. Ni ser på bilden där, så kan man hovra över de här prinsen. Sen är det ett litet plustecken där och så står det nog, ser inte vad prinsen heter, men nu håller den här på ramlar. Klänning, inte ha klänning. Så. Man kan alltså helt enkelt köpa produkterna i bilden rakt av. Redaktörerna kan välja att lägga in bilder och så här, kanske typ om man gör ett hemmareportage hos Camilla Läckberg, så sitter hon i någon soffa eller så. Och så ja, men vi råkar ju faktiskt sälja den här soffan i vår shop också. Då kan de plussa, lägga lite plustecken på bilden, och så kan man faktiskt besöka den, shoppa soffan där och då. Och det är väldigt roligt, tycker jag. Någonting som vi upptäckte för ett par veckor sedan är att vi på en sån här artikel inte har någon direkt... den högkolumnen var lite tråkig, liksom. Det hände inte så himla mycket. Det var bara en massa artiklar som följde efter artikel efter artikel. Så då började man fundera på i teamet här, hur kan vi göra den här högkolumnen lite mer intressant och driva trafik till webbshoppen på ett annat sätt. Och det är ett typiskt sånt scenario som kan hända. Man sitter i, tittar på en sida så här och så bara, men hur kan vi förbättra det här? Hur kan vi göra det här och det här och det här? Och då sitter då exempelvis vår UX-designer tillsammans med redaktörerna, vår grafiska designer kanske, och så sitter de och fnular på lite så här roliga lösningar som vi sen bygger, som vi som utvecklare sen bygger. Det är ett typiskt scenario. Det som händer sen är, just det här hände första veckan när jag satt på Expressen faktiskt. Jag sitter och kodar i min lilla bubbla och så helt plötsligt springer... Vi sitter precis bredvid den kungliga hovreporten på Expressen. Och så sitter jag liksom och kodar och så kommer han springande. Så här, för då har prinsessan Madeleines hund Zorro dött. Och jag kände ju inte Zorro så.
Men jag tror inte att vår hovreporter gjorde det heller. Men det var en stor nyhet. Ingen nyhet är för liten att springa runt och skrika om på Expressen. Så det gjorde man här. Typiskt här scenario. Bara slängs ut från det man sitter och gör. Och så börjar man, blir man helt fokuserad på någonting annat. Sen får man gå tillbaka och koda. Typiskt scenario. Inte just Zorro då, men andra liknande händelser. Brukar alltid behöva kaffe efter en sån incident. Vi jobbar väldigt mycket med AB-test på Expressen. Känner ni till det? Ja, det är sådär. Det är ju i det här fallet som jag pratar om och högerkolumnen, så det man typiskt gör då, det är att ta fram två olika versioner på en, på i det här fallet en högerkolumn. Till vänster ser ni där en version med liksom lite större bilder, en annan copy, annat innehåll också. Och så till höger en har lite annorlunda knappar eller har knappar och annan copy och så. Det här är vad som kallas ett AB-test. Vi gör två olika versioner av, i det här fallet, en widget. Och sen så släpper vi helt enkelt ut båda versionerna och låter hälften av besökarna på sajten få se den vänstra versionen och hälften av besökarna få se den högra versionen. Och sen så låter man det gå typ 2 veckor och sen så utvärderar man och ser vilken som har gått bäst, vilken som har drivit mest klick. Och det är någonting vi jobbar väldigt mycket med. Och då tar man ju fram då som sagt det här AB-testet och sen är det upp till oss utvecklare att sätta oss ner och koda båda versionerna. Och då kommer typ allt om bilarredaktionerna helt plötsligt springandes och skrikandes. För då har de upptäckt att de börjar använda en ny typ av bildformat på sajten och vi har inte stöd för det i vår, liksom i vår kod. Typiskt scenario som händer, det kommer in en sidopuck, någon börjar skrika och man får helt enkelt sätta sig och koda en liksom paniklösning om man så vill kalla det. Och så får vi göra en release på det och sen så får vi återgå till det liksom jobbet som vi höll på med. Och kaffe på det. Men i alla fall, AB-testet. Vi kodar AB-testet. Vi släpper... Ja, precis. Där är ett exempel på hur det kan se ut. Och där har vi slängt upp den ena versionen på en artikelsida. Vi släpper ut det här AB-testet och sen så analyserar vi det efter 2 veckor. Eller 3 veckor, eller något sånt. Och sen så börjar de helt enkelt ständigt liksom förbättra de olika sakerna som vi bygger. Vi håller på med allt tänkbart möjligt hela tiden. Och det är liksom lite smårörigt. Håller ni med? Verkar det rörigt? Det skulle man väl kunna säga att det är. Det är faktiskt väldigt rörigt, men också väldigt, väldigt roligt. Jag har sådana så här noise cancelling-hörlurar som jag har upptäckt väldigt effektiva på det här stället. Kan liksom zooma ut. Kommer ni ihåg att visa den här bilden? Ja, hoppas det. Bra. Jag sa ju att det var ett självklart val för mig att... plugga systemutveckling när jag skulle söka utbildning. Och det är absolut inte sant faktiskt. Jag hade ingen som helst aning om vad jag skulle göra när det var dags för mig att börja plugga. Jag hade inte ens hört talas om programmering för 6 år sedan. Eller vad blir det? Ja, 6 år sedan när jag sökte min utbildning. Det vill säga, jag kom inte in på någon juridikutbildning som jag fick för mig att jag skulle gå in på. Ekonomi verkade sjukt tråkigt. Och sen så fanns det ju ingenting annat. Jag vet inte vad jag tänkte. Hur som helst. Av en ren slump så sökte jag till systemutvecklarutbildningen och glad är jag för det. Men innan det här då så hade jag ingen aning om vad en programmerare var eller vad en programmerare höll på med. Och det enda jag egentligen visste till om programmerare, det var ju det som jag hade sett från tv och typ så här på film. Och, så jag trodde ju att det här var en programmerare, en rätt ung, vit snubbe med glasögon typ. Och dålig hy oftast. Och så gillade han rymdserier. Och det som de här personerna gjorde, det var att sitta med andra likadana personer i typ en källare och dricka Jolt Cola och sådär. Ja, det var väl det liksom. Så jag fattar fördomarna. Det är liksom inget konstigt. Jag hade dem också. Jag är inte bättre än den här tjejen i blå klänning på takterrassen. Men i alla fall, en sak som jag lite grann hade rätt om vad det kommer till programmerare, det är det här med att man gillar att sitta och hålla på och utveckla på fritiden, eller att man gillar att sitta vid datorn på fritiden. För jag gör det, jag gillar att utveckla på fritiden. Och resultatet av det är bland annat en sajt som jag har byggt som heter Bandtrace.
Och känner ni till sajten IMDb? Mm. Det finns ju liksom allt tänkbart om filmer och serier, liksom rating och filmer, klipp, andra liknande filmer, spoilers, alla rolllistor och vad folk har varit med i för filmer och nyheter. Allt du kan tänka dig. Och jag gillar film väldigt mycket, så det här är en av mina mest välbesökta sajter skulle jag vilja säga. Superbra sajt för det syftet. Någonting jag också gillar är musik. Jag gillar att lyssna på musik, absolut inte spela eller sjunga för det är jag värdelös på. Men att lyssna på musik gillar jag. Och ett typiskt scenario som jag brukar fortfarande hitta mig själv i det är om jag sitter kanske på en restaurang med några vänner. Och så hör vi någon låt i bakgrunden och så börjar vi så här diskutera. Ja, men vem var det som skrev den här låten? Var det en Bob Dylan-låt eller är det Beatles som har skrivit den? Och liksom, vilka har gjort en cover på den här låten? Vilket album är den med på? Och så vidare och så vidare. Och jag upplevde väl inte riktigt att det fanns en sajt likt IMDb där jag kunde hitta den här informationen när det gäller musik. Så jag och min man, som också han är programmerare, bestämde oss för att bygga Bandtrace som helt enkelt är IMDb fast för musik. Här ser ni en skärmdump på en artistsida på en desktop-versionen av den då. Och det vi gjorde var helt enkelt att vi gjorde så en miljard integrationer mot olika sajter, hämtade information om artisterna i form av liksom så här, när de är födda och så vidare, bilder, topplåtar, vilka album de har släppt, vilka de har gjort album eller låtar med, previews på deras musik, nyheter när de ska spela nästa gång i din hemstad och så vidare. Jag hade jättemycket jobb med att bygga upp en sån här, man ser där Kanye West är markerad till höger där, han är en sån collaborated eller connected artist ska jag säga. Vi byggde så här smarta funktionaliteter för att ta reda på närmsta vägen mellan olika artister och hur de hade samarbetat och så vidare. Jättemycket jobb verkligen. Jag tror vi satt och jobbade med det här i 4 år eller någonting. Tror jag. Ja, precis, vi har bild här på mobilversionen också. Till vänster ser vi inför någon jul, någon Christmas featured piece. Och till höger artistsida på desktop eller på mobilen. Och vi satt ju liksom och byggde allt det här från scratch. Vi skrev user stories och designade den, gjorde logos och kodade det och så vidare. Och otroligt lärorikt projekt verkligen. Jag fick supermycket förståelse för hur man faktiskt tar en idé och gör verklighet av den och hela dessa analys av användare. Och en intressant fakta som jag lärde mig när jag byggde det här är också att artisten Bryan Adams och artisten Ryan Adams fyller år på samma dag. Sjukt nog. Vi hade en sån liten så här feature liksom man kunde se vilka personer som fyllde år samma dag. Och så där. Helt sjukt måste jag säga. Jag tror inte vi hade gjort fel, det var sant. Men hur häftigt är det inte att jag som utvecklare med bara en dators hjälp typ, och internet och en jävla massa tid i och för sig kan bygga något sånt här bara från en idé. Nu finns inte sajten kvar, jag investerade ner den för en liten tid sedan bara för att vi hade inte tid helt enkelt. Det krävdes så mycket, så här, kunde inte konkurrera med andra sajter som byggde massa så här redaktionellt material och skrev en massa. Har ju faktiskt ett riktigt jobb också. Men jättelärorikt. Och jag personligen drivs inte direkt av liksom själva programmeringen. Jag tycker det är jätteroligt att sitta och koda och så. Men det är inte liksom programmeringen i sig som jag drivs av. Utan att det är snarare att faktiskt ta en idé om typ en musiksajt och kunna realisera den. Att liksom kunna skapa någonting. Det tycker jag att man ofta liksom så här glömmer när man pratar om yrket programmerare. Vilken makt man har. För jag tycker nästan att det är en makt. Och att vara systemutvecklare eller programmerare är sjukt varierande. Du kan ju välja liksom om du vill vara en fullstacksutvecklare eller om du bara vill hålla på med fronten eller backend. Vilken bransch som helst har ju du möjlighet att sitta i. Och du kan välja hur pass involverad du vill vara i UX-jobb och design och sånt. Och om du vill vara en social kodare som sitter i team eller en sån där källarnisse som jag hade fördomar om att alla programmerare var förut. Möjligheterna är oändliga och det är riktigt sant. Svårare än så är det faktiskt inte. Och förra året så frågade vi oss var är brudarna? Och jag är här i alla fall. Och
jag skulle tycka det var jätteroligt om det fanns fler som, ja. Så, get in tech, stay in tech. Klar. Sätt inte på min. Jag står kvar. Du står kvar. Jättebra. Tycker du det? Ja, verkligen. Tack. Jag har en personlig fråga. Oj. Som då, som jag säger, skämt ibland säger att jag är ex-programmerare. Mm. Skulle jag kunna bli programmerare igen? Hur gammal är du? Nej, jag skojar. Skojar du? Nej, men som jag sa, att, att vara programmerare, det är ju, det betyder ju ingenting. Liksom, man kan göra vad som helst, så du lägger det på den nivån som du själv vill. Så ja är svaret. Ja, bra. Absolut. Tack. Jag funderar starkt på det. Jag tänkte på en sån här grej som i också den här studien som de här unga tjejerna svarade på. Så levde de i tron att det går faktiskt inte att tjäna så bra pengar om man är inom tech eller om man är programmerare. Får man lön när man är programmerare? Så jag är sjukt rik. Sjukt rik. Nej, men gud ja. Ja, jag tänkte alltså, liksom det som även Uptrail sa det här nu. Liksom, att, nu är det ju liksom din marknad och alla programmerares marknad. Jag menar, var man än sitter på företag så det går ju inte att få tag i utvecklare. Nej, absolut inte. Nu har jag suttit på samma företag under liksom hela mitt arbetsliv. Men det är ju liksom, det går ju inte en dag när inte ringer en rekryterare och sliter i dem. Så ja, det gör det. Vad gör ni på Cygni då för att du och dina kollegor för att locka in flera kvinnor och unga tjejer till? Ja, alltså sånt här skulle jag vilja säga. Vi försöker ju verkligen lyfta fram de kvinnor som vi har som är utvecklare. Och även liksom, det vill jag säga, det är ju inte bara tjejer som behöver prata om sånt här. Vi har ju killar som springer runt på liknande event. Förra året var ju Jon, vår vd, på ert event och snackade om just det här problemet. Så det är ju inte bara vi tjejer som tycker att det är ett problem. Men vi syns på såna här event. Mm. Och sen så tycker jag att vi är bra på att inte göra en så jävla stor grej av att vi råkar vara tjejer och programmerare. Vi är utvecklare och råkar ha tjejer också som är utvecklare. Är det någon i publiken som har några frågor till Nathalie? Så kommer Annika springandes. Ja, här har vi en fråga. Håll micken här. Hej. Ska du fråga vilket favorituppdrag som du har varit? För i så fall är det kom hem. Ja, men jag vet redan att jag kom hem, så det är ingen fara. Nej, det jag funderar på var att jag var inte här förra året, men jag tittade på streamingen från mig och vd. Liksom. Jag får med att han sa att du skulle hålla en så här introkurs om Java för tekniktjejerna. Vad heter den? Hur gick det? Har den varit? Hur funkar det? Ja, det gick jättebra. Nu försöker jag desperat komma på vad heter organisationen? Tekniktjej? Nej. Tjej? Nej. Datatjej, tack. Det gick jättebra. Inte just för mig på presentationen, för jag kommer ihåg att jag hade inte ätit någonting, så jag så halvsvimmade på just presentationen. Men själva eventet var jättelyckat. Vi hade liksom satt och kodade och vi hade ett gäng cygnianer som vi kallas, som satt och hjälpte till. Och liksom så här, de hade något projekt som de satt och byggde på. Det var jättekul. Vi har, jag tror det är 2 eller 3 stycken från den kvällen som nu jobbar hos oss på Cygni. Så jag tycker den var jättelyckad. Fler frågor? Passa på nu. Det är 1 år till nästa gång. Ja. Här har vi en fråga. Varsågod. Hej, Andreas heter jag, kommer från, jobbar inom skolan. Och du sa ju det att du tyckte att det var självklart att vi ska jobba med programmering i skolan. Vad ska vi satsa på något specifikt, eller ska vi liksom bara öppna upp och sen så får man liksom välja själv? Eller har du någon tanke kring vad skulle vara det bästa vi kunde börja med när det gäller programmering i skolan? Ja, alltså jag har inte fokuserat så mycket på det överhuvudtaget. Så det här är bara liksom spontant vad jag tycker. Och det handlar väl om att liksom öppna upp och överhuvudtaget nämna att programmering finns. För som jag sa, jag hade ju ingen aning om vad programmering var tills jag var för 10 år sedan. Det är lite sent tycker jag. Hur gammal är du då? Svarar du aldrig. Jag är 31. Att liksom öppna upp och prata om det och så liksom vara med på att känna. Det finns ju så här jättemånga bra appar för kids idag när man kan hålla på och liksom light-koda, scratch heter det väl, och det, så här, man kan testa och bara så här, komma in i tänket, det logiska tänket som man faktiskt
besitter som programmerare? Eller som man... Får jag skjuta in där? Ja, för jag tycker det där logiska tänkandet är, vare sig man jobbar som programmerare eller inte, så skulle jag vilja säga att det är min tillgång idag att ha det här problemlösar möjligheten att se ett problem och bryta ner det, tänka logiskt. Och det spelar ingen roll om man gör det som programmerare eller om man lägger strategier eller om man har tonårsbarn som har problem hemma. Så det finns någonting i hur man tänker som funkar väldigt bra när man har programmerat. Måste jag säga. Ja, jag håller med. Jag har inte det svaret som jag skulle vilja ha här nu, men att liksom öppna upp diskussionen skulle jag vilja säga är det absolut viktigaste. Får man fråga varför du valde ett konsultbolag som första jobb? Jag har någonstans i mitt bakhuvud så här att nej, men konsultbolagen tar inte in nyutexade juniorer, utan man ska ha några år i bagaget innan man kan liksom slussas ut till kunder. Ja, så för det första, det här är en lite rolig historia. Jag hittade Cygni via Metrojobb. Och så när jag kom på intervjun så sa jag det så här, men jag hittade via Metrojobb. De bara, eller hur, sitter hon här och försöker smila in sig och säga det är vi som har byggt den här sajten. Ja. Liksom. Men det var en slump, jag hittade den via Metrojobb. Och anledningen till att det blev just en konsult var för att jag visste inte vad jag skulle jobba. Jag hade ingen aning om vad jag ville hålla på med. Liksom. Jag förstod ju att det fanns ju så oändliga möjligheter att bli vilken typ av programmerare som helst egentligen. Så jag tycker att konsultyrket är ju perfekt sätt att testa på olika saker. Och på Cygni så är vi absolut, vi har ju traineeprogram för nyexade och tar in de som vi känner passar för det. Det gör man på Kom hem också, eller hur? Flera frågor? För en fråga till då innan vi tar upp våra entreprenörer på scen som du också ska få prata med eller tillsammans med. Om man nu är lite sådär high profile konsultbolag, är det dyrt att köpa konsulter från er? Du vill inte säga liksom något pris sådär, men jag tänkte liksom, det spelar ingen roll om man, alltså alla företag idag behöver ju programmerare. Om man då är en startup till exempel, så har man inte sådär svin mycket pengar att handla för. Jobbar ni med några entreprenörsbolag eller startups? Eller går ni liksom med de stora? Vi jobbar med väldigt varierande kunder, även startups. Okay. Och detaljerna kring hur man löser sånt är jag definitivt inte rätt person att fråga om. Men vi har väldigt varierade kunder. En startup-företag som jag bara kommer att tänka på nu, som vi jobbar väldigt mycket med, jag vet inte om man kan kalla det startup nu längre, men det är ju Kapital, om ni känner till. Bank-app-lösning. Så väldigt varierad storlek på kunder. Vad säger Annika? Ska vi, eller någonting annat du vill dela, Nathalie? Eller ska vi ta upp... Stay in tech. Ja, men vi har lite film. Ja, just det. Du får ringa kvar här. Jätteapplåd! Ja, super. Tack, Nathalie! Tackar.